välkomna till en ny video. Jag heter Michaela, för er som inte vet. Klockan är 07:45. Jag är så trött. Alltså, gud. Jag ska åka in på en föreläsning alltså, som är 3 timmar. Alltså sånt orkar inte jag när det är 3 timmar lång. Men jag ska ha möte, vad säger man? Jag ska ha en träff med min grupp efteråt. Så att, ja, det är bara kötta. Jag tänker i alla fall att ni vloggar och så får ni bara följa med på dagen. Så vi åker in snart. Och jag orkar inte sminka mig när jag är så här tidigt. Så no no. Så, nu åker vi mot skolan. Nu åker vi mot skolan. Till frukost åt jag i alla fall havregrynsgröt och kaffe. Men då hade inte jag startat kameran än. Den var fortfarande på laddning. Mot skolan ses där. Nu är jag framme utanför skolan. Föreläsningen börjar om 10 minuter. Så jag ska väl börja gå in, ta en plats. Jag är så fruktansvärt otaggad att sitta och lyssna på en föreläsare i 3 timmar. Och bara försöka alltså, lyssna. För jag har så svårt att sitta och lyssna. Jag börjar ta fram mobilen, jag börjar tänka på annat. Men att verkligen, fy. Men jag missade ju alla föreläsningar när jag var i Portugal förra veckan. Så jag kände att jag måste liksom. Ja, men det är bara gå in, det är bara köra. Fint väder, det är ändå såhär måndag, solen strålar. Det är goda tider nu. Ja, men vi går in. Så vi hörs kanske när föreläsningen är slut. Det är lite stelt att filma där inne. Jag har haft 3 timmars föreläsningar. Jag har köpt en soppa och nu sitter vi och grupparbete. Vi ska sitta och kanske plugga i 2 timmar nu med gruppen. Så jag blir kvar i skolan. Men jag ska gå och kolla om jag får köpa mer soppa för att den är slut. Okej, hejdå. Så nu sitter jag i bilen. Vi var klara. Alltså vi satt typ bara en halvtimme med gruppen. Vilket gör mig skitirriterad för jag köpte lunch. Och planen var egentligen att jag och Bessie skulle käka lunch tillsammans efteråt. Men jag bara, jag kommer sitta typ 2 timmar här. Så det blir ingen. Så jag kommer äta lunch i skolan. Så köpte jag en typ en äcklig jävla soppa för 50 spänn. Som, jag vet inte, skit och värd. Ah! Skitlägg. Ah, men nu drar vi. Gud, det är skitvarmt. Det är fett varmt. Så, jag tänkte bara. Jag kom på att det är faktiskt 1 april idag, vilket betyder april, april, att man får luras. Och jag tänker, hur ska jag luras? Och jag är på väg hem och då ska jag och Bessie byta batterier. Inte byta, men vi ska lägga i batteriet i den andra bilen som har varit på laddning. För vi ska köra bort den, för vi ska inte ha den hos oss. Och jag vet inte om jag ska typ låtsas få en stöt eller någonting. Jag ska kolla om jag hittar någon sån ljudeffekt på mobilen. Och så ska jag sätta på den och låtsas. Vi får se, om funkar inte det så får jag hitta på något annat bus. Okej, hemåt. Så, jag har kollat lite på så här elstöd sound effect. Vad tycker ni om den här? Eller? Den här känns lite överdriven. Okej, jag smsar bäst och säger att jag är utanför så vi kan fixa med bilen. Alltså din frilla innan vax är fan goals. Ja, nu ska vi lösa. Det är den bilen som har stått där helt död för att batteriet har varit urladdat. Så det har varit på laddning och nu ska vi lägga tillbaka det och försöka starta den. Och jag ska pranka. Åh, jävla vad tungt. Bessie, det är skittungt! Gick du inte på det? Varför? Du låg ju, vad fan gör?
Men det låter inte sådär. Min fan, gud! Flänger du ner? Som att du skulle flyga. Oh my god, jag lackar nu att det inte funkar. Fy fan! Planera som en jävla idiot. Det gick inte bra. Jag känner mig så jävla trött. Jag satte på den där ljudgrejen och bara slänger mig. Och jag försökte blunda för jag fick inte titta på dig. Det är så du ligger där, så ligger du och lor och ler såhär. Ligger jag och ler? Ja. Ja. Jag är glad. Skitglad för jag gjorde det. Ja. Där. Yay! Vi fick igång skruttbilen. Woo! Woo! Så, alltså pranket blev ju typ inte ett prank. Ja, men bästis får hoppa in i duschen och sådär. Och medan, för vi vill inte stänga av den här bilen nu när vi har fått på den. Och däcken är, har ju fett lite luft. Så jag tänkte åka till närmaste macken, fylla på luft i däcken medan han gör sig i ordning. Så kanske vi åker och tar någon kaffe eller någonting i solen, för det är så himla fint väder. Och typ någon kaka kanske. Gud, vi måste åka in. Men så vi åker och gör det. Hur fan gör man då? Så, nu har Besse gjort sig i ordning. Tjena. Jag bytte om från min päls till en kavaj så att det blir lite mer stilig. Ja, så nu tänker vi åka och lämna Saben och sen kanske vi åker och fikar. Happy Monday! Woo! Så, nu har vi varit och lämnat bilen och nu tänkte vi ta en fika. Men Besse, det ser fan stängt ut. Vi går och kollar. Ska vi kolla. Här har de det. Hej. Hej, jag har en fråga. Så tog vi varsin bryggkaffe och jag tog någon sån här bar med så här aprikoser, nötter och frön och I don't know, och någon chokladgrej på. Och Bessie tog en grillad macka som antar jag grillas at the moment. Ja, man behöver ju solen och lä. Okej, nu ska vi fika. Oj, vad gott. Damn. Såg du att de hade så här kanelbullar? Ja. Jag tog lite. Alltså så här, de bjöd på kanelbullar i kaffet. Tog vi oss inte H&M. Bessemannen ville gå bort till herrarna. Passade jag på att kika vad som finns för erbjudande. Så vi är på H&M och jag hittade världens snyggaste skinnjacka på killavdelningen. Men jag vet inte om jag ska ta M eller L. För jag vill att den ska vara oversize. Men ja, nu ska vi se. M. Fan vad svårt, för M sitter ju snyggare faktiskt. M sitter ju snyggare på mig. Okej, det här är L. Vilket är ascoolt att den är stor. Här har vi M. Alltså den sitter ju typ bättre, men jag vill ändå att den inte ska vara för tajt. För jag har en massa tajta skinnjackor, jag vill ha en stor. Jag ska se vilken jag tar. Tjena. Köpt skinnjackan och nu har vi varit på systemet. Jag känner att vi behöver ett lager hemma. För jag orkar inte att om man är sugen på någonting så finns det inte. Så nu, oj, en flaska rödvin, en flaska vitt och lite öl. Let's go. Så nu i nästa stopp, Coop. För vi ska handla. Vi har ett ekande tomt skafferi och kylskåp. Det går bra, nästan klara. Oj, vad är det här för något nytt? Garlic and tomato, och vad fan är det här? Hej Sam. Hallå. Okej, fort som fan måste jag berätta det här. Vi har precis kommit hem och packat upp maten. Och jag ska laga middag till oss ikväll. Eller jag sa att jag ville göra det. För att jag tänkte pranka Besse. Eftersom det är 1 april. Och mitt första prank gick skit. Så har min granne varit på mig hur länge som helst. Att jag ska göra ett så här spicy prank. För att han har tydligen en sån här asstark sås. Så att jag bad honom lämna den i brevlådan. Jag har hämtat den. Så att jag tänkte att jag ska laga mat. Och på hans tallrik ska jag bara kötta på med den här stark såsen. Och Besse brukar alltid vara så himla kaxig med att han kan äta så stark mat. Så vi ska se om han verkligen klarar av. Och jag tänkte att jag testar nu och se hur stark är såsen. Och jag vill inte att Besse ska komma ut och kika. Okej, här har vi den.
Det står så här 2.2 million. Tänkte jag och Bebbe ta en liten bira och sätta oss på vallen. Skål för våren. Så har vi tagit ut en värmelampa här. För att det är kallt. Så klockan har gått och blivit 5:30. Så vi sa att vi skulle käka en tidig middag. Så jag tänkte faktiskt börja laga. Så att nu kör vi lite middag. Så jag håller på och steker upp lite så här wokgrönsaker och vitlök. Vattnet kokar, ska lägga ner glasnudlar. Frågan om jag ska ta allt. Kan du kolla om det behövs någonting mer? Smaka. Vill jag smaka? Nej, men jag vill undra om det saknas någon krydda. Alla mina pojkvänner har jag aldrig förstått. Det är lite olika kryddor. Alltså det längsta jag har låtit en kille vänta, det är ett halvår. Jävlar! Oavsett om han ser bra ut och har fint personer, om jag skulle tycka om honom. Men... Kasta ät dem till, tänka. Vad är det? Är du stark? Jävlar. Vad gör du om det? Men sen så typ om en vecka så kanske jag blir så här. Är du stark? Du gråter. Va? Du är helt tårig. Ja, vad sagt då? Har jag haft tid? Fuck, jag avslöjade mig för snabbt. Vadå? Hur fattade du? Ja, men vad fan är det här för någonting? Smaka en till. Vad har du haft tid? Om du tar en till så vill jag säga. Nej, jag kan inte. Oh my god. Hur mår du? Jag mår bra. Med käften. April. Men ät då. Jag känner ingenting. Med käften. Nej, men det smakar ingenting. Med käften. Eftersom jag är som bäst är tydligen tålstark så jag failade lite för att när jag gav han maten så stod jag så här. Alltså skit excited. Han bara, vad är det? Jag bara, inget. Han bara, vad är det? Så det var ju ganska failat. Men vi ska gå ner till Jonna och Emily, våra grannar. Och jag ska göra chokladbollar och så ska jag trycka i det här i två bollarna. Och bara här. Så vi gör chokladbollar. Här har vi två chokladbollar, en till John och en till Emily. Jag tänker att vi kanske ska göra ett hål i den. Jag måste väcka mig av mig. Vänta. Nej, men vänta. Jag ser mig redo. Skit mycket. Skit. Men göm dem där, då får vi vända dem lite. Hur då? Det här ser den bättre ut. Ja. Men. Helt jävla. Okej, skitsamma. Man ser inte den. Okej, nu går vi ner. Vänta. Tjena. Vi tar med oss lite råbollar. Jaha. Vi ska måste smaka på deras... Råbollar. Alltså skitgoda. Jag är så jävla. Men du kan bara ta en liten. Nej, men jag orkar inte. Sluta, du kan väl bara smaka. Nej, är du själv? Säker? Ja, jag är säker. Jag vet inte. Skit då. Jag frågar John. Vill du smaka råboll eller innan jag ger bort dem? Kan det vara gott? Ja, alltså de är så jävla goda. Vad har du lagt i dem? Men det känns ju skitstarkt.
Det säger du massa. Jag det är aldrig inte... så att jag skulle... Damn, hur märkte du? Var smakade du? Nej, men jag luktade typ på den. Jag sa precis, det här är inga jävla snodbos. Nej, men vi failade. Jag försökte, men jag började ju garva när jag gav honom. Emily vill inte ha, så att... Nej, jag tror jag ger upp det här med pranks idag. Jag får äta den själv. Skojar. Ja, psych. Funkar inte. Bye! Så, förlåt. Ni bara, va? Nej, men det är dagen efter, det tisdag. Klockan är 16.39. Jag har precis kommit hem från jobbet. Jobbar på förskolan idag. Rätt sliten och lökig. Men jag glömde avsluta vloggen igår, så jag tänkte göra det nu. Alltså mina tappra försök om att pranka folk. Alltså jag suger ju, för att mitt ansikte, jag visar allt. Alltså jag... Jag är så tydlig med att visa om jag är missnöjd, om jag är excited. Alltså det var så svårt att inte avslöja, alltså, mina pranks. Så att det gick åt skogen. Jag ska nog ge upp det här med pranks, för att jag suger. Åh gud. Men, ja, ni kanske tyckte det var lite kul att jag försökte i alla fall. Det tyckte jag, jag tyckte det var svinkul mina försök. Nu ska jag faktiskt sätta mig och redigera ihop den här vloggen. Och jag hoppas att den ändå varit bra, för jag har ingen aning om hur den är. Men jag hoppas att den är tillräckligt bra för att lägga upp. Och så får ni ha en bra dag, eller kväll, eller helg, eller vad det nu är. Men I love you. Glöm inte att följa mig på Instagram. Glöm inte att prenumerera om ni inte gör det. Jag blir besviken. Nej, så gör det. Gilla och kommentera och sånt där. Ja, nu ska jag dricka min Nocco och redigera den här videon. Man var törstig tjej. Okej, puss puss, ha det bra. Love ya.